alla mina fans, ni får skriva ner volymen. Vi ska spela Clash of Clans idag. Hoppas det går nice. Men idag, det hoppas går nice. Clash of Clans. Ladda, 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 ladda. Så här ser den ut nu för tiden. Ja. Så nu är den. Så nu får vi attackera. Ja, först och bästa. Vi har sett den lite. Så kanske de tar det. Men vi får... Sorry för ljudet, ni hörde knappt mig där. Sorry. Men i alla fall. Nu får vi... Babarna kommer ta över 50%. Det är nog mest pigbox-grejer som är kvar. Vi får rätt mycket loot. Säger jag. Jag håller på att gå ner och upp så jag förlorar alla mina defens utom några som jag vinner. Jag har en grej ute som jag kan. Nej. Alltså ta den där lilla. Åh, den kanske var värd 6%. Men vi går att attackera. Vad har jag laddat? Jag för länge sedan. Vi får ladda mer sånt. Ooh, 20 gem. Vad finns det i globala chatten? Invita honom. Okej. Nice. Men hör ju, Jona i den här klanen. Gå in här. Och sök på media. Utrycktecken. Sök det. Sen trycker du OK. Sen bläddrar du ner, gör så. Och så bläddrar du mera ner. Mera. Så hittar du den här level 4-klonen. Den ska ni göra i för den är min. Okej, okay, vem bryr sig? Den här är min bra värld. Den har 10 har jag. Nice. Den sämsta i klonen. Här är min andra värld. Zacharias. Nice, turn halv fyra. Den är jättenice faktiskt. Ooh, yeah. Det var nice, men i alla fall. Nice. Vi får vänta lite. Jag får klippa. Så länge när gubbarna väntar så kan jag ge dig tips. Om du står här typ och snackar med någon och har typ en match så här och inte attackerat, bara väntar så går det typ till den tiden där uppe. Det ser ut. Då har jag ett tips till just dig som det har hänt dig. Så du aldrig gör så igen. Du väntar så. Sen kommer du upp 3, 2, 1. Sen kan du inte trycka. Sen finns det en knapp där, en button. Du trycker där. Sen kan du bara hem. Yay, så inte du lät. Träna, gubbarna, träna, gubbarna. För er har det bara tagit typ 30 sekunder. För mig har det tagit över 5 minuter. Jag filmar. Yay. Boom, boom, boom. Här är min andra värld. Tunnel 4. Men jag tror 05 här. Jag har bara uppdaterat typ. Tror den här lämnar jag kan. Jag har inte gemmat eller någonting. Men jag tror 05 och det är nice. Något. Har jag plats till 750 000. Men vi kan uppdatera den. Så
Så får vi plats snart till 250 000. Det får ju 150 000. Då kan jag uppdatera min tunnel till 6. Yeah. Men i alla fall, är det någon som är inlätt? Är det någon som skriver något i chatten? Invite honom. Ja. Yeah. Okej. Okay. Klipp, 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 klipp.se. Dada. Klipp.se. Snart väntar jag så här, trycker på gem-knappen. Nej, det kommer upp 9. För jag har 9 gem. Nice! Tiden går. Och snart kommer det upp en 9 istället för en 10. Okej. Det är nia. Nu får vi äntligen attackera. Nu ska vi vinna. Nice. Jag vill ha någon tunnel 3. Fast jag, den här kommer upp. Tror jag kan vinna den med så lite barborrar och så lite. Kolla här. Nu är den borta. Vart håller ni trick? Kolla här. Ja, världens bästa trolleritrick. Den här blir lätt. Hoppas jag. Det var den här. Jag börjar den här blir lätt. Hoppas jag. Jag hoppas att den här blir lätt. Ja, man hoppas ju att man kan att den här blir lätt. Hoppas. Så hjälper ni mig. I YouTube. Hoppas att den här blir lätt. Alltså, nu ska vi ta över 50%. Och det ska vi göra genom att på något sätt. Vi får sätta lite åker. Och peppra över 50%. Tar vi det säkert. Hoppas jag. Det är inte säkert, men det kan vara en video med 2 förluster som är 7 minuter just nu. Hoppas inte det. Men i alla fall, vi ska ta över 50%. Det ser ut som jag får över 50%. Ja, men vi har över 50% nu. Jag tror vi tar tonhallen. Jag ska zooma in. Vi tar tonhallen. Yay! Nice. Ta tonhallen. Ta tonhallen. Alltså det här är dålig kamera, ni vet. Ser ni hur dålig den här är? Det ska vara typ... Hej! Om det skulle vara slow motion. Men nu tar vi 50%. Ja. Vi har redan 50%. Vi har 71% och en stjärna just nu. Nu har vi 74% och 2 stjärnor. Ja, jag är en bra kommentator. Säger man kommentator eller kommentator? Skriv i kommentatorerna. Eller kommentera. Kommental. Nice. Varför tittar jag alltid ditåt? Undrar ni säkert. För där är min farmor, här min kamera som jag tittar rakt i nu. Och det är du. Vi vann! Åh, vi fick sån här. Vi får ta det. Ingen joina. Det var dåligt. Du kan joina. Nu ska de alla få en utmaning. Säg hej. Säg hej to YouTube. Säg hej to YouTube. Säg hej to
New set to YouTube. Say hi to YouTube. Se om det är någon som skriver hi. Hoppas det. Oh please. Say hey till YouTube. Say hey till YouTube. Säg hej till YouTube, säg. Nu börjar de braka i chatten. Ingen som sa hej till YouTube. Okej. Men prenumerera, gilla, kommentera. Nu har jag fingret framför kameran. Tjolapalop.